det började egentligen med Sjönbergen, nej, tror jag. Den gick av på en träning inne i Skandinavien och jag frågade: åh, kan inte jag få din klubba? Jo, det får du gärna, sa han. Och så var det igång liksom. Men som sagt, vi är inga samlare egentligen, men klubbor och puckar har det blivit. Alla är signerade. Vi har 4-5 landslag representerade där, tror jag. Och flera SHL-lag numera. Pepparkaksgumma har varit där och så delat ut pepparkakor och lite sådana grejer. Jag har varit Lucia, ja, med Frölunda halsdukar om midjan. Bjudit på pepparkakor, inte glögg men julmust några gånger och juice. På tänkte jag att de vill ha något att dricka när de går av. Alla är så, de är så goda, glada, tjänstvilliga. Det är lite kul också för att vi får även några gensvar från både ledarstaben och spelarna då. Så här, vi hade väl, då har vi något tillfälle där vi hade, det var ett födelsedagskort vi hade gjort då till Kotovell det var. Och då helt plötsligt så när de efter, när träningen var slut och de samlades då, frågade bara slutsamlingen eller ja, sluttalet där. Så började de då hurra då, fyra leva allting då. Så. Och samma sak, vi var nya någonting var också när vi hade den Happy New Year. Då var det också någonting, då kom allihopa och klapp, klapp, klapp med klubborna i isen. Och så att det är liksom vi får tillbaka lite av det vi ger också. Och det tycker jag, och det är uppskattat från våran sida. Tummenes pucken. Kom en puckout mot en match mot Skellefteå. Landade på mitt vänstra knä. Gjorde fruktansvärt ont. Men jag tog med mig den till träningen och så. Så här gick det till. Nu får du signera den. Och det gjorde han.